Om någon frågade om hon var bra i karate svarade hon oftast ja, så där, istället för att sträcka på sig och säga ja, jag är bäst i Sverige. När Damien äntligen lyckades få sin sambo att tänka i rätt banor, då blev det VM-guld. För att kunna bli bäst så måste du acceptera att du liksom vågar säga till dig själv att du är verkligen bäst också. Everybody was kung fu fighting. Nu är det EM på Teneriffa som gäller. Ett mästerskap som Damien redan vunnit 4 gånger och som Theresia är stor favorit i. She has an incredible will for win, you know, and she's for me she's really a winner.